Hej och varmt välkomna ska ni vara till säsongsavslutningen av Pantamera med e-sporten Talkshow säsong 3. I dagens avsnitt så ska vi träffa ingen mindre än NIPs egna in-game leader Hampus Poser och prata lite med honom om DreamHack Open Fall, se honom möta med en one-on-one i CS och kanske få en lite mer inblick i hans privatliv. Och trots att det är säsongsavslutning som lite plåster på såren så har vi fortfarande vår musikhjälpen stream den 17 december, så jag hoppas att vi ses då. Välkomna! Välkommen till studion, säsongens sista gäst, Hampus Poser. Welcome! Tjena, man. Alltid kul med CS-folk. Det ska vara ärlig. Jag ska FPS-folk, för det är inte så kul kanske ibland. Ja, trevligt. Valorant hoppas jag på, men vi går vidare. Hur mår du? Ja, jag mår bra. Hur mår du? Jag mår bra faktiskt. Kul att ha dig här alltså. Det är väl första gången vi ses i person? Ja, det är det alltså. Eller hur? Men vi har gamat mycket. Ja, det har vi. Och du är inte jag känner mig jätteutanför här. Ja, men vi har en bonding. Ni frågar hur ni mådde varandra, ingen frågar mig. Hur mår du? Ni har spelat med varandra. Nej, jag mår jättebra. Ja, men kul. Tack. Men du har inte spelat med Hampus? Det har jag inte. Nej. Men du kanske har mött honom på e-sportal? Alltså, det finns några Hampus på e-sportal. Det gör det. Som är bra. Jag vet inte vad det är. Jag tror inte ens Hampus spelar. Det är ett bra namn bara. Det är allt jag vill säga här. Ja, jag sa ju det häromdagen att Hampus, vi ska träffa Hampus. Jag bara, men han spelar i NIP. Jag bara, men vad nickar han på CS då? Är det Hampus? Han nickar Hampus. Ja, det är Hampus. Hampus nickar Hampus. Ja, enkelt. Ja. Är det vanligt att man nickar sitt riktiga namn? Liksom, i sitt... Jag har en bättre fråga. Ja. Pantar Hampus? Det gör jag. Nice. Alltså otroligt mycket pant faktiskt. Det är så. Ja, det är så. Ja, ja. Klicka på välgörenhetsknappen varje gång också. Där är vi. Det där gillar vi. Ja. Japp. Det gillar vi. Somliga köper mjölk, men du trycker på välgörenhetsknappen. Ja, ja. Det är nice. Mjölk behövs inte. Nej. Vi har ju klippt ihop en liten video om dig. Mm. Så jag tänker att vi börjar med att kolla på den. Och så pratar vi lite om hur videon såg ut. Rusty to the barrel side. He tries to line up two. Yugi gets the best of him with the headshot off the op. Hampus finds the trade. Time ticking quickly. 7 seconds on the clock. Hampus doesn't spray, so the bomb plant goes down. He still takes two, and it's all on EC Tech. Incredible play so far from Hampus, and again he closes this down. What an in-game leader this guy is. Individual power of plenty. Who on earth is Hampus? This guy is an absolute madman. He's a machine. He's not just the brain and the cogs whirring behind NIP. I feel this new experiment is going to work out. I think Hampus is an incredible addition, despite the fact that Lekker was very good. It's really exciting. Like, I want the challenge, you know, to challenge myself. I just get better and better every day. Let's see what they can do. Whisper the flashbang is good. Hampus, oh baby, he mows him down. That is excellent. Further forward for many, but a pass play through the ramp. The bomb's already down. Hampus is just absolutely mowed Vitality out of this round. He might be going for a fourth, and there it is. Beautiful stuff, easily done. It just feels amazing, you know, to be able to trust like all your teammates and just know that everyone is just so good, you know, so everyone can win any round. As he's got this bomb down, it's so much time already ticked off the clock. Astralis, they've got very little time to play with, so they've got to be fast. They tap the bomb, Magisk is dropped, and now just Device left to beat Hampus. Hampus's brain swirling, it's huge. En bra video. Ja, men den var schysst alltså. Jag hörde dig säga oj precis innan det började. Hur gick tankarna? Ja, men det var gamla klipp alltså. Mm. Ja. Du har gjort en bra resa. Ja, men det skulle jag inte säga. Det finns mycket att hämta där. Definitivt. Jag tänker att vi ska ju dyka in lite mer på djupet med NIP och hela den här grejen. Men jag tänker att vi börjar från början. Ja. Hampus Poser. Vem är han? Vart började spelintresset? Alltså jag bara gillar att spela liksom. Det var så här, efter skolan jag gick hem och spelade när jag var liten. Spelade du? Jag spelade mycket WoW när jag var liten. Faktiskt. Min farsa körde WoW, så jag bara kollade på han, sen jag spelade med han och sådär. Så bara, någon polare körde CS, så började vi spela CS och sen så bara fortsatte det så typ. Mm. Vad tyckte föräldrarna om att du satt och gamade mycket då? Eller alltså, det gillade de inte alltså. De ville inte det? Nej. Nej, det är gå ut och leka och du vet allt det där, gå ut och inte sitta vid datan mycket och sådär. Vi har alla varit. Är de supportive nu när karriären? Ja, nu är de sjukt supportive. Alltså, men är det för allt. Att, vad är det som har förändrats? Alltså jag vet, jag tror det var när jag fick min första lön. Mm. När jag spelade i, vad var det, Epsilon Hype tror jag. Mm. Då fattade de att man kunde tjäna pengar på det och leva på det liksom. Mm. Och då började de stötta mig ännu mer. Mm. Men just, du började med World of Warcraft. Ja. Och sen gick det över, du såg en polare köra CS. Mm. Är det bara de två spelen? Var det hoppet, WoW till CS? Någonstans där, jag tror jag körde WoW, sen körde jag lite CS. Det var 1.6, det var jättelänge sedan.
Och sen så jag spelade det så här på spelarenan, tror jag det hette. Ja, exakt. Ja, jag var svart när jag var typ 12. Mm. Så jag hade ju talent ändå. Jag kom ju inte upp dit, men jag ska vara ärlig, alltså. Mm. Jag stannade på rank röd. Oh, det är dåligt. Det är dåligt. Jag har ingen aning om vad ni pratar. Jag tror det är bättre om dig faktiskt. Vad är det för något? Det är som B-sportal typ, fast på 1.6. Ja. Okay. Väldigt roligt faktiskt. Ja, det var jävligt bra system. Högsta ranken var svart, sen var det röd, sen var det färger, blå, liksom. Grön, det var orange typ. Och sen rosa var sämst. Och jag tror till och med jag var rosa någon gång. Men... ja, jag faktiskt. Du var det? Ja. Men du gick ju ändå från rosa till svart. Ja, alltså, jag jobbade upp med det. Alltså. Ja, så det fanns ändå motivation redan då. Ja. Alltså. Fan vad nice. Det var kul liksom. Jävligt kul. Men när var det du skulle säga att CS blev din main focus? När tog det fart? Det kanske är lite för långt fram. När var det du kände att okay, CS ville jag fortsätta satsa på? Alltså jag vet inte riktigt. För alltså, jag har bara spelat för att det är kul liksom. Alltså, jag har aldrig tänkt så här, jag ska bli proffs, jag ska bli bäst eller något sånt liksom. Jag har bara spelat och sen så har det gått bra typ. Sen någon frågar mig, tja, vill du vara med i vårt lag? Och så har jag bara sagt ja och så bara fortsatt så typ. Men vilket lag var det första? Det första, jag tror jag spelade, jag kommer inte ihåg vad det hette. Jag tror det var 3.0 eller sånt där. Vad heter det? 3.0. Okej, okay, bara så här. Ja. Jo, men det känner jag igen. Ja. Men HNS nickar väl det? Ja, visst. Då jag spelade med Hannes. Ja. Och så var någon som heter Jens med, sen en Merran. Och sen så jag kommer inte ihåg vem sista var faktiskt. Hur länge sedan var det här? Alltså, det var 4-5 år sedan måste det vara i alla fall, tror jag. Var det första liksom, laget du gick med i? Det var det första. Okay. Och då spelade jag bara med kompisar. Hur var om man jämför rutiner med prack och sådär? Alltså, vi gick in på IRC, sökte prack, hi. Ja, det var så pass. Ja, det var så pass. Och sen så vi spelade liksom när vi kunde typ bara. Blev det någonting av det? Nej. Vi var med King of Nordic någon gång, tror jag. Ja. Så det var väl det. Vi var med på HLTV. Det var ju coolt då. Det var coolt. Som fan. Det var med min del. Ja, visst. Exakt. Som fan. Men efter 3.0 då, vad var nästa steg? Jag tror efter 3.0... Vad fan var det? Jag kommer inte ihåg typ alltså. Hur många lag har du spelat i? Alltså det är en del, tror jag ändå. Ja. Jag har varit och nosat bland de flesta... semiproffsen liksom, om man säger. Ja, för du har ju lurkat i den där semiproffsen. Ja, jag har varit där för länge, tycker jag. Men jag kan tycka att det är många som har varit där för länge. Ja, det är det. Definitivt. Alltså, det är väldigt många som har varit där för länge. Mm. Men jag tror efter 3.0, det var väl då jag CFBL kom. Ja, okay. Eller FBLC, FBL Challenger. Exakt. Och då spelade jag mycket med Rusty. Mm. Och sen så träffade vi, eller jag och Rusty, det var vi två, vi kom bäst överens. Han såg vi i bild där. Ja, han var med i bild där, eller... Hans malacken. Men han har gymmat upp sig nu, ska ni veta. Är det så? Satan. Fan vad kul. Ja. Jag har inte snackat med honom på ett tag, ska jag vara. Nej, det är kul som fan. Men du höll ihop med Rusty? Ja, jag höll ihop med Rusty. Sen så vi spelade en massa olika. Och sen så till slut så, när vi körde med... Det var jag, Rusty, Persson, Powerputte och någon mer. Limp, tror jag. Mm. Och så det var då vi kvalade till någonting. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men vi kvalade till någonting. Och sen så ville Epsilon ha som så här Academy-team. Och det var då vi fick vår första land. Jag tror vi fick 5 lax i banan eller någonting. Okej, okay. All right. Så det var Epsilon Academy i början? Ja. Var det då Draken, resten av dem körde i... Ja, de var med i Epsilon då. I liksom A-laget då? Så vi var under dem liksom. Ja, nej, vad sjukt. Det hade jag faktiskt ingen aning om. Men efter Epsilon Academy, för du gick ju inte upp till Epsilon A-lag. Jag var med dem jag åkte till Kina med dem en gång. Ja. Och då kom vi till kvartsfinal och sen så åkte vi hem och sen så fick jag aldrig vara med där igen. Så var det klart. Jag var sämst. ni vann inte? Nej, jag var sämst. Men jag tänker... Du har ju lurkat mycket i semiproffscenen. Ja. Hur kommer det sig att du blev IGL då? Alltså det har ju också varit... Jag har ju kört med Rusty hela tiden. Och sen... Alltså det har riktigt funnits någon så här IGL liksom. Mm. Riktigt. Det var ju typ Kevel liksom. Mm. Och Mike typ, de där. Innan Mike drog till Fnatic. Och så det var ju bara... Alltså, ingen gör det, så jag får väl göra det själv liksom. Mm. Och sen så har det bara fortsatt så. Det är inget jag ville egentligen bli en IGL. Jag tror jag hade varit mycket bättre om jag inte var det, men jag kan ju vara det. Och jag antar att jag är ändå topp 2 i Sverige eftersom jag är med i topp 2 laget. Vi kommer ju komma in lite mer på ditt igglande och hela den grejen. Men jag har en rolig topic här som vi kommer till alldeles strax. Innan det så vill jag veta, efter Epsilon Academy, ni åkte till Kina, ni kom hem. Vilket lag blev det därefter? Efter Epsilon Academy, då var vi, jag tror vi kallade oss för Passions. Det var då Passions skapade. Passions, den har kommit tillbaka mycket när, mellan lag och sådär. Mm. Men då var det jag och Affe eller Rusty. Och sen det var då vi körde med tvillingarna. Ja, Relax och Freddy Frog. Mm. Och sen körde vi med Aaron Seidish i början. Exakt. Och sen så när vi var signade med Red Reserve, då kickade Organ Seidish och tog in Michael Lele istället. Okej. Okay. Och sen det var då. Så vi åkte till Valencia, vi åkte till något land i Polen, kom till final ett par gånger. Och sen så, jag kommer inte ihåg exakt vad som hände. Jag tror jag och Michael hade något bråk. Och sen så sa jag kan inte spela med Michael. Ja. Och sen så, då jag bänkade mig själv. Mm. Sen så gick det en vecka, sen så kickade de Michael och tog in mig igen typ. Men hur hamnade du sen i NIP då, tänker jag, från Red Reserve? Ja,
Ja, alltså från Red Reserve, efter Red Reserve så... Jag tror efter, jo, efter Red Reserve, då joinade jag Godsent. Och det var ändå första steget till alltså, lite bättre CS. Nej, nu börjar vi komma till Tier 1. Ja, alltså Tier 2, Tier 1. Ja. Tier 2 i alla fall. I alla fall. Men då, på väg, ja. Ja, på väg upp i alla fall. Och då spelade ju med Simon som man gör då, Twist. Exakt. Och Brollan också. Och då var vi rätt bra. Vi var topp 16 i världen, tror jag. Mm. Utan en coach. Eller vi hade en coach, men han gjorde inte ett skit. Han var där och tankade lön. Så det var kul för han. Shoutout till Nasu. Nice. Ja, han gjorde det bra. Han gjorde det bra. Ja, drog in mycket lön där. Alltså. Ska ha. Och sen efter det så... Vad var det efter det? Efter det tror jag det var Red Reserve igen. Fast då var det med ett annat lag. Då var det jag... Jag tror Affe var med. Nej, Affe var nog inte med. Jag kommer inte ihåg vilka det var. Jag tror det var jag, Draken, Freddy B. Ja, och Brollan var med ett tag också där. Exakt. Innan Brollan var stolt i Fnatic. Ja, men det var något av det där. Så körde med dem. Och sen så när Brollan och Twist var köpta till Fnatic, då visste inte vi riktigt vad vi skulle göra. Och sen tror jag det var mest Williams idé, Draken. Att vi skulle köra International. Och då körde vi med Existence och Scream och HS. Ja. Och då, det gick rätt bra i början. Och sen så fick William något offer av Nippe och var stand-in i minst sex events. Just det. Men vi spelade bara två, sen så sket de med han. Det pratade vi om så honom. Han var fuckad, vi var fuckade. Allt blev soppa. Ja, allt blev soppa. Vi fick dock ta in Tim som också är med i Nippe nu. Han var sjukt bra. Och sen så efter det i GL så... Det var vi gjorde några byten, vi var full svensk igen. Och sen så var det i slutet där. Då var det jag, William, Dennis, Rusty och Freddy B. Mm. Och vi var, alltså vi borde varit mycket bättre än vad vi var, men vi var rätt dåliga. Så Organ bestämde sig för att sparka alla förutom mig. Så jag fick sitta på bänken, alla andra var sparkade. Och där jag kände bara, vad fan gör jag nu liksom? Det finns inga svenska lag, det finns NIP, det finns Fnatic. Jag kommer aldrig kunna vinna Fnatic på grund av anledningar. Ja. Som jag inte borde prata om kanske. Jättegärna dela med dig lite smått. Är det med spelare i laget? Ja, men det är en kille där som han tycker om mig. Ja, ni klickar inte? Nej, men det var väl mer givet då. Ja. Han gjorde ju SPL. Ja. Och jag är ju inte aseriös när jag spelar PUG, som du kanske vet själv. Nej, det är speciellt inte när Rusty är med. Ja. Men... ja. Vad är det jag missat? Är det något troll-games? Ja, men det var typ så här, sista matchen på månaden. För det är så här monthly ladders. Ja. Och så, det var ju några tusen lappar i pris och sådär. Och så var det sista matchen på månaden. Och den så här, alltså, leaderboarden skulle inte ändras någonting. Och så hade jag bara polare i laget, så vi trollade sönder typ. Ja. Och så vart jag bannad det spel. Och då argumenterade jag bara emot min ban med JV, och sen dess så han bara tryckt ner mig mer och mer, typ så mobbat mig när jag mötte han i spel och typ så här. När jag joinade Godsent då skrev han till vissa av spelarna bara, ofta ni tar in hand och sånt liksom. Ja, den är lite jäkt. Mm. Den är lite jäkt. Lite, så jag vet, jag kommer ju aldrig kunna gå till Fnatic. Men det är ju lika bra, för nu, sen blev det ju NIP. Ja, precis. Och hur kom vi till NIP? Alltså det var min agent, han fixade allt. Ja. Jag var bänkad där i GL, och sen så, NIP var bra då också, alltså NIP, de hade precis vunnit mot Astralis. Mm. Och så bara skrev min agent bara, NIP på en meeting, och jag bara, vad fan, varför vill de byta liksom? Exakt. Så hade jag ett möte med dem. Jag bara träffade Jonas då, chefen. Vi snackade lite. Och sen så tror jag det var, NIP hade inte råd att köpa mig från GL. Mm. Så jag fick, min agent fixade så jag fick köpa ut mig själv på någon vänster. Så jag kom ut ur kontakter på något sätt, och sen så joinade jag NIP. Men, du betalade själv? Ja, okay. Jag fick köpa ut mig själv. Jag fick så här, det var tre löner jag inte hade fått, så jag fick säga av med dem och typ så här, alla prispengar jag inte skulle få. Alltså. Så ni möttes typ i mitten? Ja, jag fick lägga in lite också, tror jag. Och det sen, var dyr alltså? Alltså tydligen alltså. Tydligen alltså. Okej, okay, ja. Ja, och sen så efter det så bara, det var min agent, han styrde upp allting. Mm. Och sen så bara en dag så skrev jag på kontraktet. Sjukt. Ja. Hur känns det att spela NIP nu då? Alltså det är sjukt. Ja. Det är ju en dröm ändå liksom. Alltså NIP, när man börjar med CS och kollar liksom så Get Right och Forest, alla de där liksom. Ja, ja, ja. Jag med. Så det är bara helt sjukt. Det är riktigt dröm. Nice. Men apropå NIP nu och Fnatic. Och... Mm. Ni spelade ju DreamHack Open Fall precis. Ja. Där ni faktiskt slog Fnatic. Det gjorde vi. Vilket kändes antagligen... Ja, men det var jävligt nice. Det var jävligt nice. Innan vi pratar lite mer om det så ska vi kolla på hur det såg ut. Yes, jag tänkte att du faktiskt bara fixa picken nu. Om du har hunnit fundera, tycker jag. Ja, jag gör det nu. Vi alla var helt knäppt tysta att titta på. Okej, Hampus. Wing is new. Their chance. They're gonna flash Hampus off of the side of the smoke. I mean, he needs to deliver. The M4A1S does him well for the first and the second hunt, so he has to forfeit the plant. He clips JW, sprays for the second. Jag vet inte. Although,
However, she's from the other side, and Hoppus, he's got nowhere to run. Nowhere to hide. As that smoke fades, Hoppus doesn't need to hide. The deagle for the three-peat. And just instantly bested, the CZ rattles off. Empty-handed, Hoppus says the kill feed. So famous here. I mean, really trying to force the issue. JW, you will get punished, as you said. Now, all of a sudden, short shelf wide open. Hoppus knows he's in a... for space creation! He gets those two players on their fallback. Flusha throws his out first. He runs right into Twist and goes down. Brolin with everything to do. Is out of the side. Come on! Oh. Ooh. Nice! Bra video! Ja, det tycker jag också. Hur känns det när du ser det här i efterhand? Alltså det känns jävligt kul bara. Alltså. Mm. Jävligt kul. För det är skitkul med behind the scenes content. Ja. Vem ser det var det? Alltså jag har ingen aning vem det var faktiskt. Men jag vet vad de snodde idén ifrån faktiskt. Mm. Och jag supportar ju Liverpool i fotbollslaget. Mm. Och de har snott det från deras YouTube-kanal. Ja, det är så. Ja, ja. Och så ger de klädd här va? Ja, men det är 100%. 100%. Mm. Men du har ju ett kamerateam här bakom dig när du kom in här till exempel. Jag antar att det är i samma koncept där. Ja, det är samma. Fan vad nice. Ja, men nice. För jag tänker ju på just Fnatic-matchen här. Mm. Hur går tankarna inför ett sånt derby? Alltså innan matchen, då är man väl alltså lite halvnervös men ändå så jävligt taggad liksom. Mm. Och sen så när vi gjorde veton, då... Det var tre maps kvar. Så var det Train, Vertigo och Mirage kvar. Och de alla, och båda vi är bra på Train och båda är bra på Mirage. Mm. Och jag tycker att de är sämst på Vertigo. Okay. Och vi är ändå okej på Vertigo. Och sen så, jag tog bort Train, så det var Mirage och Vertigo kvar. Och så tog det typ så här 5-6 minuter innan de skrev, och så skrev de minst Mirage. Och då såg jag bara, Vertigo 3D, nice, vi behöver bara vinna en map av de första två som vi matchen. Jag visste det då. Ja, du visste det alltså. Ja, jag var helt säker. Ja, nice. Vi kommer aldrig förlora mot dem på Vertigo. De är för gamla för att spela den kartan. Mm. No offense. Mm. Hur viktigt är det att vinna över Fnatic? Det känns som att det är verkligen ett derby där alltså. Ja, men det är så sjukt viktigt. Alltså, det är mycket känslor liksom. Ja. Det är där med JV, liksom, vi ogillar väl lite varandra. Och sen Flusha har ju hoppat på JVs tåg där och ogillar mig lite tror jag. Okay. Och sen så är jag jävligt bra kompis med Brollan liksom. Så det är ändå, det är mycket känslor liksom. Mm. Så det är nice. Ja, det är ändå, det är väl, Fnatic och NIP, det är väl ändå de två största lagen i Sverige? Ja, exakt. Det är ju de enda lagen. Ja, exakt. Så jag kan tänka mig att det är väl de man gärna vill vinna mot liksom. Precis. Okej. Okay. Hur förberedde ni er för, om vi put Fnatic-matchen aside, tänker turneringen i sin helhet. Mm. Hur förberedde ni inför det? Hur kändes det? Är ni nöjda med prestationen? Vi hade ett bootcamp innan. Mm. Så vi bara prackade på det. Sen var vi hemma i 4 dagar. Och sen så åkte vi dit en dag innan turneringen startade. Och sen körde vi alla matcher från bootcampet. Och det var... Alltså alltså prackarna och allting gick bra. Så jag gick ändå in med en tanke att vi skulle komma alltså topp 6 i alla fall. Mm. Och vi var vid topp 4. Så det var... Vi var nöjda ändå. Mm. Nice. Det har ju lidat väldigt många matcher nu så här senaste. Jag tänker, när blir det något lov snart? Eller? Ja, det är faktiskt där efter idag, så då har jag helgen av. Alltså första helgen på en månad, så det ska helgen bli jävligt av bara. Ja. Och sen är det... Ja, men jag tror nästa turnering börjar på onsdag eller någonting. Ja, okej. Okay. Något sånt, torsdag. Okej. Okay. IEM Beijing, ja. Ja, men det var ju match igår redan. Ja, precis. Ja. Och det var inte ens i DreamHack, det var ju en blast. Så vi har spelat en turnering efter DreamHack också. DreamHack tog ju slut i... 3 dagar sedan liksom. Mm, exakt. Okay. Det är turnering och turnering. Det är mycket nu. När var det senast så hade typ så här, ja, men en eller två veckor liksom helt off? Alltså det var väl i somras. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ni brukar köra dem så här då, något break typ en hel månad va? Typ, ja, eller? Man har alla proffs har hela en månad. Det är exakt. Från, det finns nog, jag vet inte, CSPPA eller vad de heter som bestämmer vid datumen exakt. Ja, ah, okej. Okay. Just det. Ja, men det har jag hört om. Men jag tänker rivaliteten, om vi går tillbaka till rivaliteten mellan NIP och Fnatic. Mm. Tror du... Vart kommer den ifrån? Alltså, ja, det är väl självklart. Eller? Alltså, det är ju liksom, alltså, det är de enda lagen i Sverige. Men jag tänker samtidigt som du själv nämner att du verkar ju vara den enda som... För att alla har ju spelat med varandra, känns det i båda lagen. Mm. Och du säger själv att du är god vän med Brollan, mindre god vän med Jesper, säger vi. Men varför tror du det ändå är sån rivalitet? Borde det inte vara? Speciellt, jag tänker så här. Speciellt i en tid där vi har kanske som svensk CS, you know, danskarna har tagit över lite mer. Borde vi inte vara lite mer pushande? Alltså det tycker jag också, definitivt. Men alltså, jag tycker både Fnatic och NIP har gjort rätt dåligt. Alltså
för 1-2 år sedan. Liksom. Alltså, mm. Det var ju samma spelare hela tiden som de gick runt på. Liksom, bytte ut någon. Draken var med, sen var Draken med, inte med, sen var han med. Alltså, det är sådär, det är, alltså, inga nya talents fick ju chansen. Typ, förrän Brolan fick vara med i Fnatic och Plopska gjorde något nytt. Liksom. Och det gick ju bra för dem, vilket jag tror är verkligen man vågar. Och det, är bara liksom, det borde ju hänt för flera år sedan. Liksom. Verkligen, det kan jag verkligen hålla med om. Alltså, jag tycker ändå det är lite nice att det är lite så här. Lite derbykänsla, är inte det? Ja, jag tycker det är det hade varit trevligt. Du tänker derby? Ja, nej, men alltså, det är lite... Nej, det ska vara lite hets mot varandra. Det är väl klart. Ja, det är klart det ska vara det. Men, definitivt. Men någonstans, jag känner ju bara någonstans att så här, vi är ju ändå home of Counter-Strike. Så är det ju. Så och är vi ju. Är inte 1-2, förstår du? Nej. Heroic och Astralis. Vi är 10-12, typ. Ja, det är ju det. Det är där jag tänker. Och då kanske man ska pusha varandra i time of need. Men vad vet jag? Vad vet jag? Vad vet du? Men vi kommer tillbaka lite till IGL. Ja. Väldigt intressant. Och vi pratade lite kort om det. Men hur känns det att vara IGL? Är det någonting du trivs med? Ja, alltså det gör jag. Alltså jag trivs i det. Det är ändå skönt att ha koll liksom, vad alla gör. Och ändå liksom veta att det är ändå jag som bestämmer. Liksom. Ja. Det är ändå kul att bestämma. Ja. Så det är nice. Threat hjälper han dig mycket? Ja, otroligt mycket. Alltså jag skulle vilja säga han är topp 2 eller 3 världsbästa coach. Jag vet, jag har ju inte vilka haft de andra? Sonic är väl en och sen så tredje är vi här. Fan, ingen aning, men... Sonic i alla fall, han verkar vara jävligt bra också. Men du tänker att Sonic och Threat är där? Ja, de två, de har en egen tire liksom. Men är det den taktiska aspekten eller utanför? Alltså lite både och. Alltså, både så här taktiska, alltså, bara hur han tänker sig, det är så sjukt liksom. Alltså hur han är så smart. Mm. Alltså jag har en fråga. Jag har aldrig riktigt fattat, vad gör en coach till ett lag i CSGO? Alltså säger de hur ni ska lira? För du är ju en game leader. Mm. Jag tänker, det är väl lite nästan... Alltså, ja, jag förstår vad du menar. Ja. Men det är, han är väl mer liksom... Han ser ju mer de här små detaljerna liksom, som inte jag ser när jag spelar själv. Mm. Och sen så säger vi hur vi ska jobba på dem liksom, hur vi ska jobba i de här situationerna och massa sånt liksom. Okej, okay, ja. Ja, han är en överblick över hela laget. Ja, exakt. Ja, okej, jag förstår. All right. Men det är, som du sa innan, det är inte bara CS, det här är lite utanför. Nej, också, det är mycket utanför. Vi har ju såna mental coaches och sånt också. Ja, ja, men exakt. Sjukt mycket. Men hur ofta styr du som Miguel? Alltså är det från början till slut eller? Nej, men det beror på. Ibland så kallar jag ju spån liksom, om vi har någon runda från spån. Bara, vi kör så här, sen så går vi och gör den där runda liksom. Men finns det andra som är med och midround kallar? Ja, det händer ibland. Att jag bara, vi kör en default liksom. Och sen så ibland så kan Simon komma in eller Tim eller Fredde på något här liksom. Mm, och se vad de ser här. Och exakt. Sådär. Så jag får ju hjälp. Det är ju trevligt. Mm. Men det måste man ju få som IGL också. Ja, det går inte om alla fyra sitter tysta och väntar på... Nej, det blir ju lite... Ja, det går ju inte liksom. Man måste ju spela själv också. Men hur är det och du vet... Är det någon skillnad? Obviously, när man vinner så antar jag att det känns jävligt bra. Mm. Att säga, ja, men det här var jag som kallade liksom. Men när man förlorar då, tar du extra mycket press på det? Ja, det gör jag. För det är ju inte jag som säger vad vi gör liksom. Mm. Så om vi får... Vi mötte ju Heroic där i lower bracket. Ja, lower bracket-final eller vad fan det var. Och vi pickar train och så får vi en T-runda liksom, 14-1. Då mår man ju inte bra. Mm. Då känner jag att det är lite mitt fel liksom. Men någonstans, alltså, det är ju en laginsats. Ja. Det är det ju. Och jag antar ju att de litade på det train pick. Ja, definitivt. Vi var ju överens om att picka train liksom. Ja, men det är det jag menar. Vad blev det i matchen? 16-5 eller någonting. Ja. 2-1. Ja. Vilket betyder att hade ni fått lite fler runder som T så hade ni kunnat... Ja, hade kunnat gått. Ja, men det är det jag menar. Det blir jobbigt annars. Ja. Men vi har en video vi ska spela upp här, för du är ju faktiskt mer än bara en IGL. Du skjuter ju tillbaka också. Alltså, det gör jag. Det gör du. Och vi har plockat ihop lite klipp här som jag tycker att medan vi kollar på det så får du gärna se vad du tänker och tycker under tiden. Och det ser ut så här. On top, at least initially, in the early stages. Testers as well was someone who... Den här var sjuk, alltså. Vad är det vi ser? Alltså, jag hoppar ner här. Jag får den genom smoken. Den här banan är sjuk för övrigt. Det är bara smoke sånt överallt. Så jag får en smoke, så det är 40 hoppen. Så jag ger Tim en 4-an. Okej, för du säger du tar över. Ja, bara du tar du bättre vapen då med hoppen med. Så jag tar en pin igen. Och så springer jag bara iväg och går. Tror jag går till... Stanna Tim? Ja, Tim stannar. Så jag och Tim bara byter helt. Ja, liksom. Exakt. Du bara, jag drar. Vi bara byter position helt. Exakt. Och så går jag väl till B snart på det, jag tror. Men du fick en MP9 av honom? Ja. Okej. Så jag tappar en 4. Det är ingen bra trade skulle jag säga. Nej, det är det inte. Och sen tappar du två lagkamrater där. Sen nu, det är bara jag B. Jag har 40 HP och inga nades som MP9 liksom. Ja, det här är en Hail Mary. Ja, det ser inte ljust ut här. Nej, alltså. Det ser inte ljust ut. Nej. Och så dör rest också. Ja. Men nu ser man lite ljus i tunneln. Och man gör ju det alltså. Men alltså, jag vill ju inte vara där, men Heroic trollar ju lite här alltså. Ja, nej, men det gör de ju. Alltså, håller de bara in W, vad fan ska jag göra? Ja, men verkligen. Jag kan inte göra något. Nej. Ifall de springer på mig två pers liksom. Nej. Sen här, kolla, jag vet inte varför de är så fega för liksom. Men det är för att han har ett HP och han baitar. Ja. Det är ju det. Det är den. Hade jag mött Astralis där så hade Sypex med ett HP duschat på mig. Ja, och sen trade den. Ja, men exakt.
Ja, den var ett sjukt runda faktiskt. Men jag menar, när man ser det där, inte det en neckbreaker round för motståndarna? Nej. Jo, lite grann ändå. Men det är ju ändå den här bonusrundan som man kallar det. Men exakt. Efter så pickarundan och så... Första vapen ja, första vapen liksom. Vad hände efter det då? Alltså, vi fick ett jävligt bra rull. Och så vi låste de 11-4 tror jag som CT. Mm. Och sen vann vi 16-8 eller någonting. Och Heroic är bäst i världen på Vertigo också. Det är så? Ja. Och vad hände efter det? Ja, efter det var det ju train. Torskade den hörde vi. Och sen så tredje kartan var overpass tror jag. Och vi chokade sönder på tredje kartan. Vi borde ha vunnit men det gjorde vi inte. Jag tror det var 16-10. Det tror jag till och med William sa, om jag ska vara ärlig. Det tror jag att William sa. De borde ha haft overpass. Ja. Men jag tror det hade något, spelat någon roll om train var första kartan. Och så vann ni hårt på Vertigo, andra kartan. Ja, då hade det gjort lite skillnad, tror jag. Tror jag tror efter vi vann så hårt på Vertigo. Ja. Sen de svarade genom att... Ja, totalt markera verkligen. Ja, verkligen. Och så, då var ju, de hade ju övertaget när de gick in på OPS, liksom, mentalt. Men vad gör man i pausen däremellan? Vad säger man? Jag såg ju 30 runt så här, bra försök. Mm. Men har ni någon snack, eller? Nej, alltså det är väl mest bara, vi taggar om. Mm. Liksom, vi går ut och tar lite luft eller någonting, liksom. Sen kommer vi in och bara taggar om och fokuserar på kartan. Liksom. Ja, fokuserar. Skit i vad som har hänt och bara kolla framåt. Du mötte ju mig i 101. Ja. Jag har ju inte spelat CS på 6 månader. Jag har inte det. Men har du bevis ju, på att du jag har bevis. För om man går in i Twitch-vodden så ser man inte. Och jag tror att senaste matchen var april. Du kommer ju säga nu att jag har mött... Var det Julia senast? Det var det. Ja, och det var väl en och en halv, 2 månader sedan. Du, ja, det är 6 månader. Ja, men det var ju 6 runder för fan. Men det, vi ska fast se hur det har gått. Eller hur det gick. Och det gick så där. Okej, då kör vi. Först i 10. Då kör vi. Jag börjar ju alltid med att försvara mig själv utifall att det blir förlust. Mm. Jag har inte spelat det här spelet på 6 månader, men nu kör vi alltså. Det här blir jättebra. Jag spelade senast igår. Nice. Ja. Först i 10 här. Ja. Vamos. Okej. Okay. Ja, men du märker, du fattar vad jag försöker. Ja, jag förstår precis vad du säger. Men jag känner. Jag gör det här för Valorant. Ja, det gör jag inte längre. Okej, men ett har, skott hörru. Ja, men du har satt, den där vinkeln har satt sig i muskelminnet så jag måste gå inte dit. Vad hände? Där kunde man gå upp. Det är musen, alltså jag tror jag spelar med mouse acceleration också, så alltså, ska väl se. Jag ser det, men jag kan inte alltså, träffa det. Alltså på den här plankan, det går för snabbt. Oh my god, alltså nej. Vänta. Nej, det går inte att spraya, det kan jag lova. Men vad har du gjort nu? Jag vet inte, jag provade någon ny väg, jag hittade inte ut. Oj. Kolla. Vart är du? Alltså, Stenstorn reggar ju inte. Hallå. Skyll på grejerna. Det är med 100% alltså. Okay. Ja. Det var först i 10, va? Du prata och fokusera. Det är snart slut. Ja, men jag ska bara... Gick du vänster? Nej. Har du ljud eller? Jag ingen. Nej, inte heller. Jag hör dig i mitt öra då. Tja. Du har i öra? Jag har in er här, så jag hör dig. Men jag kom inte ens upp. Det är tajt. Det är tajt. Jag försökte verkligen. Det var det bästa jag hade, men jag ger dig GG faktiskt. Okay, Du får pengar för att spela CS. Hade det varit där eller inte, hade det varit annorlunda. 10-4. Grejen är den. Jag frågade Brollan, så vad tyckte du om min prestation? Men den var bajs idag. Den var inte där. Det är okej. Man kan inte alltid vara bra. Du får betalt för att spela CS. Ja. Jag får betalt för att spela ett annat spel. Exakt. Så att jag menar, jag kan vi inte... kanske har ditt spel nästa gång. Det kan vi faktiskt göra, om Panta Mera är med på det. Du frågade ju Brollan, vad han ratade dig som spelare. Ja. 1-10. Men det är det jag menar, vi behöver inte. Yasin, 1-10. Okej, men då vill jag fråga, vad skulle du lägga Affe på en 1-10? Alltså, senast vi spelade. 8. Du lägger Affe på en 8? 7,5. Okej, men då ger du dig en 5,5 alltså. Ja, okej. Han fick en 6 av Brollan. Ja, och då spelade jag genuint bra. Nu var jag här riktigt dålig. Ja. Så jag tar Hampus alla dagar i veckan här. Alltså. Hade jag spelat som förra gången. Jag fick en 8 av... det var jag som mötte Julia nu när jag tänker efter. Nej, men... Nej. Jo. Det var fan det. Men var det jag mötte i CS? Jag fick en 8. Det var Säs. Jag mötte Säs. Ja, så var det. Och det var det. Ännu längre sen. Så att, vi skippar CS-snacket. Ja. Men vi skiter i vår one-on-one tycker jag, för att jag fick smaka och det var trevligt. Vi går vidare, tänker jag. Vi går vidare. Grattis. Tack. Bara så att du får veta, du kommer spela till moment. Och då skickar jag min grabb här. Boll. Ja. Kommer till det sen. Nu kommer vi till fördomar. Det första är att du är ett Harry Potter-fan. Att du har läst alla böcker.
Det är inte sant. Jag har dock sett alla filmer typ 3 gånger. Ja, de är bra. Så jag är ju ett Harry Potter-fan, men jag läser inte böcker. Det är inte hardcore-böckerna. Nej, alltså, jag gillar inte att läsa böcker. Liksom. Vi tar ett halvt rätt. Ja. Ta ett halvt rätt. Nummer 2. Du vill egentligen vara entry-frag. Nej, inte entry. Men jag hade ju helst varit något annat än IGL, men inte entry. Vad hade du varit då? Alltså lite så här lurker, liksom, som jag var när jag spelade med Existence. Ja, när du sa go be I go away. Ja, men typ. Exakt. Det är nice. Så man är den last standing och klutchar liksom. Ja, nej, men, ja. Men jag tror att man får en bra koll på kartan faktiskt. Mm. Det är nice. Jag tror det kan vara nice. Nummer 3. Du kan se dig själv i rollen som brittisk agent. Nej, det skulle jag faktiskt inte. Du har ingen så här nej, tyvärr. Wish, nej. Tyvärr. Alltså, du ser ju ut som en brittisk agent. Tack. Men jag tänker med look hennes. Mm. Bra. Mm. Så att gå hem och tänk på det. Ja, men jag ska tänka på det. Linka i DM sen och se om du hade rätt eller inte. Det är inte jag som har sagt det, det är våra tittare, men du fattar. Ja. Ett halvt rätt. Ett halvt rätt, det är nu det sämsta vi har. Ja. Ja, den här var... Ja, det var det. Vem är det som kommer på dem här? Det är tittarna. Ja, tittarna. Kom igen nu för fan. Ja. Men du är ju väldigt privat av det. Alltså det är så att det är ju svårt. Yep. Man får ju döma på, vad är det, Lux, I guess? Ja, jag antar det. Jag antar ju att Harry Potter kommer från glasögonen. Ja, igår när vi mötte Navi, då skrev ju han, vad heter han, Boomich. Ja, Boomich. Han skrev, hello Harry, när jag dömnas över. Nej, på riktigt. En rolig historia, Boomich, jag måste bara säga det. När vi körde FBLC, då hade han ingen musmatta. Men han var jätteduktig. Så jag hörde han dra på bordet med musen. Och då sa jag så här, har du ingen musmatta? Och han sa nej. Så jag paypalade honom $20. Och så köpte han en racing-musmatta. Ja. Så han skrev, när han gjorde The Navi, så skrev han mousepad paid off. Det var jävligt kul. Ja, det där är kul. Det är kul. Men nu hoppar vi in i privatlivet. Ja. Och jag har ju försökt hitta information om dig. Det. Det tror jag vi alla har. Det är något svårt. Det är lite svårt. Det är lite svårt. Och min första fråga är, alltså, är det något du har tänkt på? Varför det är så? Nej, men alltså, jag gillar väl bara att... Alltså, inte vara så jävla public liksom. Han håller sig low-key. Alltså, jag gillar att hålla mig low-key, så vad jag säger här. Men jag förstår det. Jag vill inte sätta någon press på att du måste göra det, verkligen inte. Men jag tänker ur ett brand-perspektiv. Mm. Är det inte intressant då? Jo, men det är det definitivt. Men jag har tänkt lite mer så här att jag ska börja med mer Instagram och stories att ha mig och sånt liksom. När corona är över liksom. Mm. När vi börjar resa och sånt igen. Mm. För nu kändes det som, vad fan ska jag lägga upp på storyn? Bild på min skärm liksom, eller vadå? Ja, det gör jag. Ja, det är lite dött alltså. Det är liksom kolla på 17 olika persskärmar liksom. Nej, det är lite dött. Men om vi börjar från början, om vi bara börjar med. Har du någon partner? Nej, helt det är inget som fan. Inget dejt eller någonting? Nej, alltså jag är lugn. Är du djurmänniska? Ja, jag har 2 katter. 2? Mm. Nice. Nisse och Ester. Vad heter de? Nisse och Ester. Faktiskt. Nisse och Ester. Mm. Hur kommer det sig att det blev katter? Alltså, jag vet, katter är nice liksom. Jag håller med. Vem vill inte ha en katt, känner jag. Men jag är... Hellre katt än hund alltså. De klarar sig själva liksom. Ja, de, exakt. Man häller upp lite mat ibland liksom. Men du sa hellre katt än hund. Jag säger hellre hund än katt. Vad säger du? Hellre katt än hund. Ja. Det är så pass. Ja. Det är alltid alla jag har inte tid för en hund alltså. Tyvärr. Tyvärr. Hur ser en ledig dag ut när det ringer prack eller någonting? En off day? Alltså det händer inte så jävla mycket. Alltså. För alltså där jag bor, det finns inget att göra. Liksom. Vi har ett Ica och vi har toppits i Petrivjur. I Åkers styckebruk heter det. Vad heter det? Åkers styckebruk. Vart är det här någonstans? Alltså det ligger bredvid Strängnäs. Det säger ingenting. Jo, Strängnäs vet ni. Ja. Ja, men det är, ja. Så det är där. Ja. Och det är, alltså jag vet inte vad som händer. Alltså jag vaknar väl. Jag kanske, alltså jag vet inte fan. Jag kollar serier typ liksom. Någonting. Jag spelar i alla fall inte. Har du någon favoritserie just nu? Jag kollar på, vad heter den? Blacklist. Den är grym. Ja, den är bra. Jag är på den nya säsongen. Ja, jag med. Nice. Nice. Fan. Den är bra. Men ibland så jag träffar polare och bara chillar liksom. Alltså inget speciellt. Mm. Tränar lite halvt ibland. Nice. När jag orkar. Inte så ofta dock. Vad gör dig riktigt förbannad? Det är iskallt. Ja. Det är mycket frågor nu på en gång, men... Alltså jag vet inte, när man inte kan lita på någon typ. Mm. Skulle jag säga. För det är, alltså jag vet inte. Snackar vi in-game eller? Alltså både och, utanför både och innanför CS liksom. Mm. Och sen så, alltså jag blir ju lack när vi torskar också liksom. Ja. Det blir väl alla. Men vad gör dig riktigt glad då? Att vinna. Vinna förutom mot Fnatic. Förutom vinna. Ja, vinna mot Fnatic. Jo, men det är för lätt, för du sa att du hatar att förlora. Ja. Du älskar ju att vinna. Ja. Någonting annat. Alltså, jag har, ja, shit. Jobbigt. Jag har ett svar, men jag kan inte säga det här. Nej, men du vill... Okej. Vi vill ha en hint. Nej, men det går inte. Oh. Det är omöjligt. Men jag har ett svar, men ni får tyvärr inte veta det. Ah, okej, okay, så vi skippar. Får vi veta det off-cam? Absolut. Oh! Okej. Okay. Fast fan vad... Ja. Men jag vet ju vad svaret är, men vi går du vidare. Vet. Ja, du vet. Vi går vidare. Du hade en fråga till, tror jag. Vilken superkraft hade du velat haft om du... Flyga.
Ja, det är så. Det är så snabbt svar. Ja, ja. Oh, jäklar, tänk att kunna flyga. Du har ju tänkt på alltså, flyga innan. Ja, ja. Det har jag fått frågan förut. Alltså. Nej, du har det? Ja, många, okay. Många gånger. Alltså, det är... Jag tänkte att det här är en exklusiv fråga. Nej. Alltså, att kunna flyga alltså snabbt också. Okej. Okay. Alltså, tänk dig bara att liksom alltså, kunna flyga upp till, på något berg. Se ofta där. Liksom, flyga, alltså, bara flyga vart man ska. Liksom. Ja, ja, ja. Nej, men jag är med. Alltså visst. Flyga. Du då? Alltså, jag gillar faktiskt flyga-grejen. Ja, du är med på den? Jag är med på flyga. Alltså. Jag ni känner inte alltså. Invisibility, nej? Nej. Nej. Då ser ju ingen. Vad fan ska man göra? Nej, eller hur? Då är man helt själv. Det finns en jävla massa jag kan hitta på. Ja, det är sant. Alltså. Det är sant. Jag tänker på banker, förlåt. Ja. NIP. Det finns en hel del att prata om. Ja, det gör. Och jag tänker börja med, har du liksom någonting juicy som du kan ge till oss? Som händer i laget? Alltså, hur tänker du liksom? Alltså... Är det något, har du något skvaller? Alltså, jag tänker content här. Alltså, jag vet inte om jag har något skvaller riktigt. Alltså, jag har något, vill du höra något sjukt? Ja. På tal om inte NIP. Men du vet Cloud9, den nya line-upen? Yeah. Det är en kille som heter Messi där. Ja. Han går med Mouse 2 framåt. Visst är det? Alltså högerklickar? Ja, alltså när han högerklickar. Det är hans W. Exakt. Vad tycker du om det? Den är sjuk. Ja. Han får över 100,000 i månaden för att springa. Så. Med höger. Ja. Hur gammal var han? Hur gammal är han? Ja, det är väl typ 18 eller någonting. Varför gör han det? Alltså jag har absolut ingen aning. Men du måste börja som en meme och sen bara, men det var rätt nice ändå. Alltså säkert. Ingen aning alltså. Men vänta, vad gör man på högerklick annars? Man zoomar väl typ. Just det, men vad fan, vad gör han då? Ja, han zoomar typ på E. Men zoomen är ju det minsta problemet. Den kan man ju bara lägga på en knapp som helst. Ja. Det är att han går, ja, han går alltså, med högerklicken. Tänk dig min mack-tid, du ska springa och hoppa. Ja, jag försöker och... sätta mig in nu. Ja, det, jag mycket, med det är mycket, ja, mycket fingerbricks. Det är konstigt. Nej, herregud. Åh, oh, fy fan. Ja. Men jag tänker, du pratade lite om hur stort det var för dig att få joina NIP. Mm. Finns det, och du nämnde Get Right och Forest och de här, ja, back in the days. Och är det, känner du att du måste... outshine dem nu när du representerar, nej, dem? Inte alls faktiskt. Alltså, jag känner att alltså, jag vet vad jag är bra på. Mm. Jag vet vad jag kan liksom, och det är därför NIP har anställt mig. Liksom. Mm. Så jag gör det. Alltså, jag gör mitt bästa. Liksom. Och visst är det som en lagunit? Jag tänker på 87-0. Är det något, ja, man tänker? Alltså, man vill ju dra en 87-0, men det är rätt svårt i dagens CS. Mm. Det tror jag också. Ja. Men finns det något tyngd i att bära tröjan? Kan det vara jobbigt? Alltså, jag tycker inte det. Alltså, jag bär med stolthet skulle jag säga. Nice. När du joinade NIP var det så här, det var ändå en liten dröm, kan man alltså, det var för sjukt jobbigt för att jag skrev på kontraktet typ så här en och en halv månad innan det var official. Oh. Och de hade massa matcher grejer, alltså jag fick inte säga det till någon liksom. Så jag satt så här teamspeak med Tim och Plopski liksom, och typ så här, och de bara, vilket lag ska du joina liksom, och jag bara, alltså, det är mer rätt bra, jag tror om vi hade mött er så hade det blivit jämnt och så här, massa salt liksom. Men jag fick inte säga något. Vad sa de då när det var NIP? Ja, de var ju chockade så fall. Ja, shit. Men hur firade du kanske? Nej, alltså, när du gick med i dem, tänker jag då? Nej, alltså inget speciellt. Det är en CS-match liksom? Ja, men typ. Ja, ja, men det är helt... Ändå skönt. Ja, men ska vi helt nice. Men hur är det med kemin i laget? Är ni vänner utanför? Eller? Ja, men det är vi definitivt. Det är jävligt bra häng, måste jag säga. Nice. Det är jävligt bra häng. Alltså, det måste ju ha fett mycket. Det är fett. Alltså, för det är, jag kommer ihåg i Red Reserve, när alltså, Organ kickade ju Siders och tog in Michael. Jag pratade i telefon med han som ägde skiten i... Alltså typ så 40 minuter för att säga liksom bara, alltså, vi har fett bra gäng här, vi behöver inte ta in någon Michael Lera, liksom, för att han har ett coolt namn liksom. Det spelar ingen roll. Exakt. Men det, så vart det, och sen så vart vi ju sämre liksom. Så men nu vi har hjälpt bra häng och det går jävligt bra liksom, så det är skitkul. Nice. Vad brukar ni göra liksom utanför CS när ni hänger då? Nej, alltså vi har inte hunnit göra som, vi har ju bara varit på kontoret för det mesta och spelat liksom. Och sen matcherna har ju varit sent och sånt, så vi har ju bara dragit hem efter matcherna för det mesta. Ah, okay. Men vi har bara chillat liksom. Inget speciellt. All right. Hur är det på NIP-kontoret? Ni hade en hund? Ja, vi har en hund. Och Oliver. Den har inte övertalat dig till att hundar är roligare än katter? Nej, nej, det är dock en chill hund. Alltså. Jag tror det är den tröttaste hunden någonsin kommer träffas. Nej, jag tror inte du träffat min. Alltså. Alltså, jag tror inte du har träffat Oliver. Alltså. Hur är kontoret annars då? Alltså, kontoret är fett, måste jag säga. Det är jävligt fräscht och det finns ett rum till Valorant eller Dota. Eller vad. Mm. Och sen har vi vårt rum och sen så sitter alla som jobbar på NIP där. Liksom, och så det är nice. Det är socialt. Liksom. Nice. Det är det. Och så den standardfrågan som är väldigt intressant ändå. Mm. Hur ser framtiden ut för laget? Jo, men den ser ändå ljus ut skulle jag säga. Mm. Vi kom ju fyra i RMR. Mm. Och så jag tror ifall de är sa, det klart nu? Ja, de sa att det skulle vara tre stycken. Ja. Och ifall det inte var någon mer nu så tror jag att vi är Legends. Exakt, men, och då är det direkt till Majorn. Ja, precis, till Legend Stage. Mm. Annars är det Challenger Stage. Exakt. Så då vi hoppar över ett helt steg tror jag. Mm. Men jag tror att det kommer vara mer såna RMR för att... På grund av hur det ser ut i världen. Liksom. Mm. Så de lär ju trycka in mer sånt. Säkert. Men alltså, jag skulle inte säga att det går bra. Alltså, det går uppåt. Vi blir bättre och bättre. Liksom, och vi vet vad vi ska jobba på och allt sånt. Så det är nice faktiskt. Kul.
Men nu har vi kommit till det klassiska bollkastningsmomentet. Oh, och jag har ju förlorat 10-4, så jag hoppas jag att Trampe tar revansch i mitt namn här. Snälla. Jag löser det. Vi går och ställer oss upp och så drar jag igenom reglerna, tänker jag. Ja. Varsågoda. Då var vi här. Säsongens sista bollkastning. Ja. Och det är ändå Hampus som du möter i sista momentet. Ja, det känns lite läskigt faktiskt. Han ser ju väldigt taggad ut. Ska jag alltså, jag är taggad. Ja, och jag han har en helt annan teknik. Du kör ju underhandskast. Ja. Och Hampus pratade lite om överhandskast. Jag såg några kast innan, men jag tror det är det som bollen är. Träffade inte vad jag såg. Men, och jag kan säga så här. Jag har knäckt koden. Du har det? Ja, 100%. 3 säsonger in. Ja, men det får ta den tid det tar. Men jag känner att jag har hittat det. Du kommer märka. Vi kommer avsluta på topp, säger du. Det kommer vara vinnare. 100%. Ja, jag litar på det. Men jag tänker reglerna. Väldigt simpla. Komma 30 sekunder på er och kasta i så många bollar som möjligt. Man får hålla i korgen, men man måste kasta en boll i taget. Så du kan inte bara svepa hela korgen. Så det är du med på. Vinnaren, där kommer varje boll att representera 100 kronor som vi sedan kommer att skänka till vår egna bössa i Musikhjälpen. Pantamera med sporten bössan. Så mina vänner, lyft på korgarna. Jag kommer räkna in er. Vi kör alltså om 3, 2, nu vänta här. Är du redo? Ah, du ska ha den där. Jag ska ha den där. Okej. Ja, men då räknar jag ner igen. Det är my bad. All right. Vi kör på 3, 2, 1. Go! Din teknik är ju sämst. Nej. Vad fan, du sniker ju mig för att du missar så mycket. Nej. Ja, men du har inte träffat. Men de här överhandskasten, det känns ju RNG. Det ser ju som att det var tur. Inte alls. Nu, oh my god, det är totalt dominant. Ta upp korgen som du brukar göra. Det är bara 15 sekunder kvar. Nej. Men det här konceptet funkar ju inte. Jag ser ju att det inte funkar. Nej, jag ser. Nej. Vad händer? Det är 10 sekunder kvar och du har 5 bollar eller någonting. Vi är uppe på 7, 6, 5, alltså, det är 4, mer bollar på 3, handen, alltså. 2, 1. Dubbel. GG. Helt kört. 10 bollar för vår broder Hampus här. Och din nya teknik. Varför kör du inte som du alltid har gjort? Varför? Jag väntar mig en match i alla fall här. Vad fan? Men det är lugnt. För vi alla går ut vinnare här. Det är sant. Det är 10 bollar. Det är 1000 spänn till Pantamera med e-sporten bössan. Senare i Musikhjälpen. Fan vad nice. Så att du har ju gjort ditt, så att säga. Verkligen. Jag ber om ursäkt. Ja. Tack så jättemycket för att du kom hit i alla fall. Tack. Det måste jag säga. Och du och jag ska snacka efteråt. För det här var inte okej. Nej, och tack till er där hemma som har följt oss under hela den här säsongen också. Det har varit oerhört trevligt och det hade inte gått utan er. Och jag vet att det suger att det här är det sista avsnittet. Men det positiva är att den 17 december så håller vi en livestream till Musikhjälpen. Där jag, Samuel och Victor Lexell kommer sitta i studion och ha några gäster med oss. Förra året samlade vi upp 500 000 med bössan Pantamera med e-sporten bössan. Och de senaste 3 åren så har vi tack vare er hjälp samlat ihop över 1 miljon kronor. Och vi siktar på högt i år också. Tack så jättemycket.